sitta på barerna och drugstores och tala med människor om deras problem. Det är lika värdefullt som en teoretisk utbildning. Nu kommer han hem och är en ny Olof Palme. Med växande självförtroende och en politisk medvetenhet. Sverige har stått utanför andra världskriget. Våra fabriker är inte sönderbombade. Tillväxten är en av de största i världen. I mer än två decennier har Socialdemokraterna haft makten. Utbildningarna har öppnats för alla. Den gamla klassskolan ska bort. Och numera har alla rätt till 3 veckors semester. Ugnen är extra hög och rymmer också mycket stora stekar och höga fåglar. Omvärlden betraktar Sverige som ett modernt föregångsland. Med sina stora språkkunskaper blir Olof Palme snart värvad till den internationella studentrörelsen.